Só. Man har bara beklagat dig själv lite här på filmen. Sitt, det är snö som kommer ned. Det är inte bara stöv ser det ut den här gången. Ska bli spännande som se, för det såg ut som gick en stråle väldigt på fötterna. Kommer snöfocken ganska fort, så nog tror jag avbryter väldigt snart. Åh putan, åh putan. That jumps right over my head. Watch out for the shock, it's coming. Это что такое? Что-то он упал куда-то, да? Ебать! Ебать, а! Что это хуйня? Какие, что это такое? Вот он, похоже, оттуда ушел, увидел. Надо.